Men nu finns det här begreppet. Och nu kommer den bilden som du frågar efter. Definitionen. Vi använder oss av vi har översatt en definition som, det finns ett sånt nät, ja, ett nätverk för cleantech-investerare, ett globalt nätverk för cleantech-investerare som heter Cleantech Group, där vi är medlemmar då. Vi har översatt den, gjort en liten egen svensk översättning av den definitionen som ni ser högst upp. Och sen så som de beskriver eller exemplifierar ett antal olika områden då. Allt från energi, och då är det produktion det handlar om, transportområdet, vatten, luft och miljö, material, tillverkning, industri, jordbruk och återvinning och avfall då. Sen är det några, alltså de omringade områdena, det är de som vi fokuserar på. Så vi fokuserar inte liksom på allt då, men det är de grejerna som vi huvudsakligen fokuserar på. Och letar objekt inom. Alltså aktivt letar objekt inom. Och lite grann av det som är fokus och det som trender just nu då. Alltså våra fokusområden, dels är det på energiproduktion. Och då är det huvudsakligen på el. Vi tittar på vindkraft. Vi har ingenting på vindkraft, men vi tittar på det. Och då tittar vi inte på aggregattillverkare, alltså sådana som bygger hela vindkraftverk, utan vi tittar på snarare på komponenter som kan gå in i de systemen då. Solel tittar vi på, alltså fotovoltaik. Och då tittar vi inte på första generationen, och vi tittar inte ens på andra generationen, för det är för sent att investera venture capital i det, utan vi tittar på tredje generationens fotovoltaik då, som det idag är huvudsakligen forskning kring. Det är några bolag som börjar bildas, men ingenting ännu i Sverige. Men vi har koll på den forskning som finns och pågår inom det området då. Effektivisering, som är ett superintressant område. Och som är ett område som, alltså har du ett tillräckligt bra pris på produkten som du säljer inom energieffektivisering och kan marknadsföra detta på ett bra sätt och tydliggöra för kunden liksom vad nyttan är, va? Så är det ett område där det liksom kommer att finnas hur mycket framtid som helst, för att det är väldigt, alltså det är bättre att spara en intjänad krona är en hel krona, men en sparad krona är en hel krona, medan en intjänad krona på försäljning, då försvinner en massa saker på vägen. Va? Så en intjänad krona kanske är 10 öre, medan en sparad krona är en krona. Så därför finns det, så därav det området. Fordonssidan. Och om man tittar på rena fordonssidan, så tittar vi mycket på hybridiseringen, som är superintressant. Elektrifieringen av fordonen som kommer som en följdeffekt av hybridiseringen, när du får helt andra elsystem framförallt i tunga fordon då. Transic, som är vår senaste investering, de gör ju, kanske jag inte nämner, men de gör krafttransistorer i kiselkarbid. Alltså som switchar mot elmotorer väldigt, väldigt snabbt då. Och just de här transistorerna tål mycket, mycket högre temperaturer än dagens transistorer som görs i kisel. Vilket gör att en lastbil till exempel, som har en elektronikbox som är i den sizen då, varav två tredjedelar kylning av elektroniken, som i praktiken bara är så då. Med de här transistorerna då kan du ta bort hela kylningen, för transistorerna klarar så pass mycket högre temperatur. Och ni som känner till lite grann om fordon och fordonsindustrin vet att plats i ett fordon kostar otroligt mycket värt. Sen finns det ett antal följdeffekter eller bieffekter om man säger, som är väldigt värdefulla för fordonstillverkarna också då. Telematics inom fordonsindustrin, också väldigt intressant. Vad det handlar om, att bränsleeffektivisera, bränsleoptimera under körning till exempel. Alternativa drivmedel, alltså förnybara bränslen, syntetiska bränslen, väldigt intressant, men också extremt kostnadsintensivt. Kräver ofta produktionsanläggningar för X 100 miljoner.
vattenrening och behandling av vatten. Alltså behandling kan vara väldigt mycket annat än rening. Och då är dricksvatten som är en scarce resource då ut på många håll ute i världen. Men även industriellt processvatten, rent industriellt processvatten. Man pratar mycket om Kina och många nämner om energiproblematiken i Kina. Men jag tror inte att det är tillgången till energi som kommer att vara begränsningen för Kinas utveckling. Utan jag tror att det är tillgången på rent vatten som kommer att vara begränsningen för Kinas fortsatta tillväxt. Och nya material och komponenter. Det händer otroligt mycket på nanomaterialsidan, biomaterial och olika typer av kompositer. Och där är vi också väldigt aktiva.